nu har det blivit dags för vår nästa talare. Albert Edman är strateg på Viable Cities och projektledare på RISE. Och du är med oss från Umeå i härliga Västerbotten idag. Fast det kanske inte är så härligt. När jag lämnade Norrbotten igår så stormade det. Så vi var försenade och det var inte så mycket bättre att komma till Stockholm heller. För då var det snöblask och det liksom blåste upp i ansiktet. Så att jag tror att det är ganska risigt och ruggigt i hela Sverige. Men du är i alla fall i fina Umeå och du har 20 års erfarenhet att arbeta med hållbar stadsutveckling på lokal, nationell och internationell nivå. Och du kommer prata om missionen om klimatneutrala städer och även New European Bauhaus och hur det hänger ihop med just design för energieffektiv vardag. Välkommen Albert Edman! Du sitter bara och tyst och nickar, säger dumma saker om vädret i Västerbotten. Ja. Idag är det väldigt vintrigt och härligt faktiskt, men det var storm igår precis som i Luleå. Tack så mycket för inbjudan och jag tänkte som sagt berätta lite kort om klimatneutrala städer och också en annat europeiskt initiativ som har nämnts under dagen som heter New European Bauhaus som är en del på vår väg mot klimatneutrala, vackra och inkluderande städer 2030. Just det, och du kommer stanna kvar sen efter presentationen i den efterföljande panelen. Så har man frågor till dig så kan man skriva dem i chatten. Så varsågod, Albert Edman. Tack. Så lite kort tänkte jag också bara, det känns som att det kopplar ihop väldigt bra till flera av de morgonens presentationer kring projektinitiativet. Jag tänkte säga någonting kort om Viable Cities. Jag tänkte börja prata lite om klimatneutrala städer och glida in mot New European Bauhaus på mina 13 minuter. Och Viable Cities är ett strategiskt innovationsprogram i Sverige. Vi jobbar med missionen klimatneutrala städer 2030 med ett gott liv för alla inom planetens gränser. Och har en särskild satsning på 23 städer i Sverige men är över 100 medlemmar. Vi har en finansieringsbudget på ungefär 1 miljard till 2030. Och har jobbat med något som man kallar för klimatkontrakt som jag tänkte berätta lite grann om. Och det är stöd från Vinnova, Energimyndigheten och Formas men också alla medlemmar i programmet som samfinansierar detta. Och det här med missionsdriven innovation är någonting som både vi i Sverige men också Europa tycker är en spännande sätt att tänka. Man pratar om att man har en visionär men tydlig konkret målsättning där man kan koppla ihop miljömässiga, ekonomiska och sociala aspekter. Och att engagera och samla många för olika sektorer, eller alla sektorer i samhället. Och det Viable Cities har jobbat för det är visionen om klimatneutrala städer och ett gott liv för alla inom planetens gränser. Och varför städer? Ja, men en del platser spelar roll. Städer täcker idag 3% av jordytan men står för mer än 70% av utsläppen av växthusgaser. Och vi förväntar oss att fler och fler människor kommer att flytta till städer. I Sverige kanske så mycket som 90% av befolkningen 2050, någonstans 85-90 i Europa. Så det är viktigt det som händer i städerna. De fungerar också som förebilder. En annan del i det här, och det kan man knyta an till morgonens projektpresentationer, det är att gå bort ifrån projekttänket. Tänka mer portföljer, där vi samlar insatser och aktiviteter som hänger ihop och som bidrar till missionen. Och det kan vara satsningar på nationell och internationell nivå. Det kan vara satsningar inom ett program, till exempel Viable Cities. Men det kan också vara satsningar lokalt inom en stad som kompletterar och stärker varandra. Och jag tänker det är väl en sak som jag har reflekterat över när jag lyssnade på projektet i morse. Vilken potential det finns att koppla ihop Viable Cities med design för energieffektiv vardag ännu tydligare. Vad har vi gjort då konkret? Jo, vi har frågat städer, vill ni gå före? Det här med klimatneutrala städer 2030 det är ju alltså att gå före den svenska nationella målsättningen som är till 2045 att vi ska vara klimatneutrala. Och vi har fått ett jätteintresse. 9 städer var med i första fasen från 2019. Ytterligare 14 städer hoppade på 2021. Ni ser dem på kartan här från Malmö i söder till Skellefteå i norr. Även Luleå är på gång, det vet jag. Och att Helena har sin bas där. Och vad har då städerna gjort? De har utmanat staten i Sverige att teckna klimatkontrakt. Och de här 23 städerna har på årsbasis klimatkontrakt med staten. Och staten är just idag, startade med 3 myndigheter, just nu är det 6 myndigheter. Vinnova, Trafikverket, Tillväxtverket, Energimyndigheten, Naturvårdsverket och Formas. Och kontrakten finns att läsa, de ligger på Viable Cities hemsida. Och det samlar åtaganden från nationella nivån
och åtagande från staden och även från Viable City som då fungerar som en neutral part. Och sen har vi kommit överens om att vi ska göra det här varje år till 2030. Och iterativt förbättra och stärka de här kontrakten och vad man gör. Vi har massor med strategier och massor med planer. Det händer massor med aktiviteter lokalt. Koppla ihop dem. För det som är lite spännande det är att, ja, så här ser det ut. Vi hoppas att ännu fler städer, målbilden är naturligtvis att alla 290 kommuner ska vara med i det här arbetet 2030. Och det här är också en del av en europeisk mission. Sverige var först ut med det här arbetssättet, men nu sprider sig det här runt om i Europa. Det finns sedan i fjol 100 städer, varav 7 svenska. Så de 23 städerna i Sverige motsvarar ungefär 40% av Sveriges befolkning. Men vi har samlat 100 städer i Europa. Det är ungefär 20% av Europas befolkning som finns bland de städerna. Och vi har också gjort piloter nu genom Viable Cities med några andra städer globalt. Det här är ett arbete som vi tror att vi kommer att börja vidareutveckla framåt. Men det är naturligtvis så att klimatfrågan är ju inte en nationell angelägenhet i Sverige, utan det är något som används på global nivå också. Så att koppla ihop det lokala och det globala. Så vi jobbar på det viset. Och varje år så träffas vi. Det här är de 23 kommunalråden och generaldirektörerna som träffas i Stockholm på Nobeldagen i februari den 8 december. Kommer vara det år också. Och vi firar framstegen helt enkelt som vi har gjort. Så en ganska spännande process. Jag tänker att förhoppningsvis så ser vi också att kopplingen till de projekt som jag har presenterat här skulle kunna bidra i omställningen i de här 23 städerna och annat. Jag tänkte också nämna någonting om New European Bauhaus. Det är ett nyare initiativ. Det lanserades 2021 av Ursula von der Leyen som är kommissionens ordförande, president. Och hon sa så här att om den europeiska gröna given har en själ så är det New European Bauhaus. Och att släppa loss kreativiteten i vår gemensamma europeiska union. Och vad betyder då det? Jo, att det är ett interdisciplinärt europeiskt initiativ som kopplar ihop gröna given med gestaltade livsmiljöer. Och att stärka de estetiska, sociala och kulturella värdena i klimatomställningen. För Europa så ska vi vara klimatneutralt senast 2050. Och man har pratat om tre kärnvärden. Det hållbara, det vackra och det tillsammans, arbetet tillsammans eller det inkluderande arbetet. Så det är en liten annan vinkel på missionen om klimatneutrala städer. Också synliggöra de sociala, estetiska, kulturella värdena. Från RISE sida, vi var första svenska partner i New European Bauhaus i Sverige. Och vi har varit med att tillsammans med många partners ska jag säga, har skapat local chapters som finns nu på ett antal platser både i syd, öst, väst och norr under utveckling. Så har ni intresse om det så hör gärna av er så kan vi koppla ihop er med de aktörer som tycker att det här är en spännande sak att utveckla. Det handlar ju väldigt mycket om att bygga på det lokala och regionala engagemanget. Och när vi pratar om European Bauhaus kanske också på grannskapsnivå, apropå tidigare morgonens presentationer. Genom design, kultur och kreativitet skapa hållbara och inkluderande livsmiljöer. Så det här är ett väldigt nytt initiativ. Det är ett förslag att det här nu ska ta en ännu större plats inom EUs forsknings- och innovationsprogram. Vi får se vad det landar i. Och i Sverige så har vi en informell meetup varje månad med de som är partners i European Bauhaus och dess vänner. Det blir man helt gratis, man bara registrerar sig på European Bauhaus hemsida. Och jag nämnde att nu pågår också ett arbete med att etablera sådana local chapters där man kan skapa kraft tillsammans i arbetet med European Bauhaus. Jag tänker att det är relevant för många av er här. Till våren kommer det att arrangeras en stor festival i april. Den kommer dels vara på plats i Bryssel, men det planeras också för satellitevents på olika ställen här i Sverige. Så det är också en sak som ligger under i pipen. Och en spännande sak som också nämndes av Jonas Olsson bland annat i sin inledning, det är ju att Sverige nu skapar nya innovationsprogram. Viable Cities har varit en del av den förra generationen som heter strategiska innovationsprogram. Från och med nästa år så drar något som heter Impact Innovation igång. 10-åriga nya innovationsprogram. Flera av de ansökningar som ligger inne nu kopplar väldigt väl till New European Bauhaus. Så att vår tro och förhoppning är att från och med mars nästa år så kommer vi att ha åtminstone något nytt långsiktigt innovationsprogram i Sverige som samlar kraft och som kan bidra till den här rörelsen runt New European Bauhaus.
Och jag nämnde, det är också förslaget att European Bauhaus och grannskapsarbetet i Europa med Beautiful Sustainable Inclusive ska bli en ny mission på EU-nivå. Så mycket spännande. Vi får se vad det landar i. Det är en dialog med EUs medlemsstater om det ska bli så just nu. Jag tänkte avsluta med att berätta om en konkret aktivitet som Bryce just nu jobbar med på uppdrag av Boverket. Boverket är den myndighet som har fått uppdraget att samordna statliga engagemanget kring European Bauhaus i Sverige. Och det är en European Bauhaus Academy. Den här idén lanserades på en konferens i Helsingfors för precis ett år sedan som heter Into the Woods. Det var statsministrarna i Finland, Sverige och Estland. Det var Ebba Busch som företrädde Sverige och Ursula von der Leyen som lanserade en idé om en European Bauhaus Academy som ska kompetensutveckla och kunskapshöja arbetet med biobaserad material, cirkularitet och hållbarhet inom byggbranschen. Och då menar vi det väldigt brett. Vi inkluderar kommuner, arkitekter etc. i det arbetet. Och det här är en del av ett flaggskeppsinitiativ inom som heter European Year of Skills. Och det finns en väldigt hög målbild för det här. 3 miljoner människor ska upskill och reskill, som det heter på EU-byråkratiska, inom 5 år. Så det här är ingenting som RISE gör själva, utan det här är ett nätverk av europeiska organisationer och kraft för att möta framtidens behov av nya bostäder på ett hållbart sätt, nya målsättningar, skynda på en hållbar samhällsomställning och också säkra konkurrenskraften inom den europeiska byggsektorn. Så att det här är en stort initiativ som har många spännande möjligheter framåt. Och som vi gärna diskuterar synergier och samverkan med om ni har intresse inom detta område, vilket jag tänker att många på det här mötet har. Så det var faktiskt en väldigt kort genomgång och tankar som jag tänker kanske kan föda en vidare diskussion i den kommande panelen. Absolut, för att du kommer ju stanna kvar nu till det efterföljande panelsamtalet. Men jag måste bara höra de här spännande aktiviteterna som du nämnde. Var kan man hitta information om det, om man är intresserad av att vara med? Ja, många av de här European Bauhaus aktiviteterna, de finns att läsa om på European Bauhaus hemsida. Du kan också ta kontakt med oss på RISE. Och vi kan också länka till de kontakter som finns kring local chapters, alltså i det lokala och regionala arbetet. Där är det inte bara RISE som är involverad, utan många, många svenska aktörer. Just det, superbra. Tack för det, Albert.